Då tar jag ett annat ämne som Trelleborgs Allehanda har skrivit om den här veckan. Ni har alla läst säkert eller hört att Moderaterna i Trelleborg har anställt en politisk sekreterare igen. Ni har hört det, va? Ja. Den här gången någon utan livserfarenhet, alltså ingen hamnarbetare här. En 23-åring, nyligen klar med sin utbildning i statsvetenskap och nu överbetald. Det första han gör är att klampa i klaveret i offentlighetens ljus. Kaxig och övermodig som man kan vara som 23-årig kille. Ja, många av er kommer ihåg den tiden. I Trelleborgs Allehanda upprepar han Sverigedemokraternas uttalande från i vintras. Han upprepar deras uttalande om sagostunder på biblioteket. Men vad säger Moderaterna själva om just detta ämne som dyker upp igen? Jo, Parisa Liljestrand, är det någon som vet vem hon är? Hon är vår Sveriges kulturminister, moderat. Hon är moderat. Hon säger så här, citat. Jag tycker inte att politiker, vare sig på nationell eller lokal nivå, ska styra över innehållet i kulturutbudet. Exempelvis sagostunder. Slut på citat. Så var står den nya politiska sekreteraren egentligen politiskt? Är han moderat? Har Ann Kajson Karlqvist anställt en sverigedemokrat utklädd till moderat? Eller en moderat som är 23 år gammal som egentligen inte vet var han står politiskt? Att ge sig på hbtqi-personer följer en mall som man kan känna igen ifrån många länder. Afrika, Sydamerika, USA, Europa. Om Patrik Adziewski tycker så, han håller med dessa förföljelser, så står det för honom. Men vi lever i en demokrati. Och allt han gör är spär på en hårdare klimat med sitt uttalande. Men så vad säger Moderaternas fullmäktige grupp i Trelleborg om detta? Jag förstår inte hur alla de kan tycka att det är acceptabelt. Jag fattar inte. Lägg till alla märkliga beslut och turer sedan i september i 6 månaders tid. En till dunder, blunder. Är det inte dags nu att börja ifrågasätta kompetensen? Jag pratar till Moderaterna här. Ifrågasätta kompetensen i ert moderatledd SD-styret.